Välkommen tillbaka till det omåttligt roliga programmet. Det är inte samma sak. Spela ingen. Det är inte samma sak. Över till Jonathan. Det är inte samma sak. Jävlar vad trött jag ser ut. I alla fall. Här är min lägenhet. Vi är hemma i Linköping just nu. Jag ska precis härifrån nu. Jag ska till Värnamo och träffa Hannes. Det ska bli sköj. Och ni får hänga med. Så nu blir det vlogg igen. Tänker jag. Helt, jag vet inte. Ja. Det blir så. Här är vi. Egen vagn, ja. Jag tänker vi drar bort och pruddar. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Musik. Vad ska vi göra då? Musik. Hur gör man det? Beats. Okej. Okay. Är du militär eller? Okej, okay, nu ska vi göra feta beats. Hillestad. Hillestad. Har man inte råd med fisheye, köp rund lampa. Välkommen tillbaka till det omåttligt roliga programmet. Det är inte samma sak. Spela ingen. Det är inte samma sak. Över till Jonathan. Det är inte samma sak. Vänta, jag kanske mer trovärdigt utan. Jag har provat ICA Basic snabbkaffe nu i några månader här. Och det är inte samma sak. Typ legat på hyllan liksom i så här sen jag slutade blogga. Och nu har jag börjat igen. Men säg inte till någon att jag slutade. För att om jag bara fortsätter lägga upp så då ingen märker något. Filmar du just nu? Att han trodde att ICA Basic snabbkaffe skulle vara helt likställt med vanligt bryggkaffe. Det är för mig att han bara... Ja men jag trodde, jag tänkte ändå så... Nu ska jag hitta ett billigare alternativ till bryggkaffe som har exakt samma resultat. ICA Basic snabbkaffe ska vi ha. Så slänga ner korgen några stycken också. Han tänker så att jag kommer inte ändra mig. Köper 4 paket direkt. Sitter han så bara. Det här är inte samma sak. Idiot. Där gjorde en gosse. Inte vi. För alla er som undrar så händer magin sker vid 4480 hertz. Det är där magin sker för alla er producers out there. Det är där ni ska boosta alla era claps och toms och kicks. För det är där som det slår igenom på de kommersiella högtalarsystemen. Kan man ha mobbat någon som är läskig? Ja, men typ, om du gör så här blir det ju det. Ugandan beach party gone bad. Gone viral. Ja, lite gött, bara. Det är nice och så. Men det behövs en twist. Vi kan göra en momba. Ska vi göra en remix? Ska vi göra en remix på någonting? Vi är ju på G här, liksom. Okej, då var vi hemma i Linköping igen. Och vad händer nu? Jo, jag och Hannes gjort feta beats då. Men den här dagen är inte slut än. Klockan är ungefär... Vi ska se här. 20:22. Det betyder... Jag ska nu våldgästa Lukas. Och sen ska jag våldgästa ännu fler personer. Let's go! Ha bip. Det underlättar. Oj! Person 2, den här gången har inte sagt någonting. Vad tror du är han hemma? Riktig råtta. Ja, nej. Då tar vi nästa person.
på den här våldgästningskorståg. Ja. Ring på som att det bara är du då. Ja, vi våldgäste här lite. Fin fack och vara festarist. Det måste vara det bästa. Förrädare. Sen kom in hit med det. Nu filmar lite här. Ja. Alltså den här är fullt funktionell liksom. Just nu vloggar jag om att jag dricker såna här konstiga öl. Med många här. Olof Ströms största rasist. Jag har haft ett inlägg om det. Ja, precis. Rasist Magnus här. Mange, berätta vad det här är för något. Det är från de gamla kuskarna i Tyskland. Redan de gamla grekerna. Redan de gamla grekerna, var det 1995. Man dricker dem så här, va? Det är det sjukaste jag har sett nu. Och sen så måste man ju lämna in sin vänstra stövel, va? Jajamän. Där är foten. Oliver, kan du lukta på den så vi vet att det är äkta svett? Men det är ju bara för att när man red, va? Ja. Så skulle ju inte ölen vältas ut. Just det. Därför man hade så här. Och den skulle inte bli avslagen. Så därför hade man sådana här glas. Exakt. Magnus Blissing, signing off. Skål på er. Jag ska bara... Hur fan gör man det här? Bara lyft i träskan. Skål!